Det här är en demo på hur Lab 3 kan se ut. Starta programmet så kan vi springa omkring här. De gröna och blå plattformarna som är lite transparenta, de kan vi hoppa rakt igenom. Men när vi rör en sån här blå blob så blir de blå plattformarna solida. Men de gröna är fortfarande inte solida. Men rör vi en grön, då blir istället de gröna plattformarna solida. Och de blå är inte längre solida. Medan de röda hela tiden är solida. Hoppsan! Och det här är ett exempel på hur programmet kan se ut när ni är klara. Alltså den här funktionaliteten ska finnas, men ni får gärna göra en helt annan layout på era banor. När vi klarar banan, det vill säga tar oss till den här dörren, så ska automatiskt nästa bana laddas in. Ert spel ska ha minst två banor. Ni får ha fler om ni vill. Så ni kan designa precis som ni vill. Och när vi klarar den sista banan, som i det här fallet är den andra, så ska en sån här uppmuntrande kommentar skrivas ut. Så det här kan kanske fungera som inspiration för hur ni vill designa era banor.